Så här såg det ut i Halmstad tidigare. Regionbussterminalen, järnvägsstationen och stadsbussterminalen låg utspridda på vitt skilda platser runt om i stan. För att göra det enkelt att åka kollektivt fortsätter vi nu att skapa ett modernt resecentrum med all tåg- och busstrafik samlad på samma plats. Här finns redan idag den nya regionbussterminalen med en gångbro över till järnvägsstationen. Under 2016 tar vi nästa steg på vägen. Då breddar vi Laholmsvägen med hållplatser åt stadsbussarna i direkt anslutning till regionbussarna. För att du ska kunna korsa Laholmsvägen på ett säkert sätt bygger vi en gångbro även här. I planen för Halmstads resecentrum finns också en ny byggnad som ersätter den gamla järnvägsstationen. Bredare tågperronger, en gångtunnel under spåren, fler cykelparkeringar och ett parkeringshus. När Halmstads resecentrum är klart kan alla ta sig hit. Trafiken flyter på och det är smidigt att resa med kollektivtrafiken. Det blir en bättre vardag. Bekvämare att åka till arbetet. Enklare att träffas. Roligare att bjuda hit. Då kommer Halmstad att visa mycket av sin vision. Hemstaden, kunskapsstaden och upplevelsestaden.